Vi ska bygga muren. blir en riktig mur. Löftet om att bygga en mur mellan USA och Mexiko som Mexiko skulle betala för var en viktig del av Donald Trumps presidentkampanj. Och när han tillträtt ämbetet tog det inte många dagar innan han skrev under en exekutiv order om att använda alla lagliga medel för att säkra nationens södra gräns. Där ingår en rad åtgärder, bland annat den omtalade muren. Dagen efter att Donald Trump utfärdat orden ställde Mexikos president in sin kommande resa till USA. I ett tv sänd uttalande sa president Enrique Peña bland annat att han fördömer beslutet av USA att fortsätta bygget av en mur som under flera år har delat länderna istället för att ena dem. Donald Trumps svar på de diplomatiska svårigheterna med Mexiko är enligt ABC att låta sin fru Melania Trump pryda omslaget till mexikanska Vanity Fairs februarinummer.